När jag var ung hade jag många drömmar. Jag ville ha ett stort hus, en fin bil och en kvinna som älskar mig. Viktigast av allt var ändå en lycklig familj. Men livet var inte lätt. Mitt liv var hårt. Jag arbetade mycket varje dag. Mitt jobb var tråkigt och dåligt betalt. Jag bodde i ett litet rum i staden. Rummet var trångt och tyst. Ibland kände jag mig mycket ensam där. Jag ville ha mer av livet, men jag hade lite tid och nästan inga pengar. Många år gick och mitt liv förblev nästan detsamma. Dagarna såg alltid lika ut. Jag steg upp tidigt, gick till jobbet och kom hem på kvällen. Mina vänner gifte sig, köpte hus och fick barn. När jag såg dem log jag och gladde mig för dem. Men i mitt hjärta kände jag mig ofta tom. Ibland kände jag att jag halkade efter i livet. En dag stod jag länge framför spegeln. Jag tittade noga på mitt ansikte. Mitt hår var inte längre så mörkt som förr. Jag såg små linjer i mitt ansikte. I det ögonblicket tänkte jag, är det kanske redan för sent för mig? Mitt hjärta kändes tungt. Jag ville också ha en familj. Jag ville ha ett hem och människor som älskar mig. Men jag var ensam. Ibland tänkte jag att jag kanske redan missat min chans. Dessa tankar gjorde mig ledsen. Ändå fortsatte jag. Varje morgon gick jag till jobbet och kom hem på kvällen. Varje dag var nästan samma som dagen före. Ofta satt jag ensam i mitt rum på kvällen. Då tänkte jag på mitt liv. Jag sa ofta till mig själv, så här är mitt liv nu. Men djupt i mitt hjärta ville jag fortfarande ha mer. Jag såg människorna runt mig. Många av dem verkade lyckliga. De hade familjer, barn och kärlek. Ibland frågade jag mig varför mitt liv var annorlunda. Ibland sa jag till mig själv, kanske är min tid redan förbi. Kanske är mitt liv bara så här. Men djupt i mitt hjärta levde fortfarande en liten gnista hopp. Jag drömde fortfarande om ett annat liv. Jag ville fortfarande ha mer av livet. Men jag visste inte vad jag skulle göra. Jag var rädd. Jag ville inte försöka igen och misslyckas ännu en gång. Jag ville inte hoppas och i slutet bli besviken igen. Så förblev mitt liv länge oförändrat. Dagarna gick och ingenting ändrade sig. Men en dag förändrades något. Jag träffade någon. Hon var vänlig och klok. Hennes röst var lugn och varm. När jag pratade med henne måste jag ofta le. Vi pratade med varandra varje dag. Vi skrattade mycket tillsammans och berättade våra historier. Ibland pratade vi länge om livet. Även hon var ensam. Även hon hade många drömmar för sitt liv. Vi förstod varandra mycket bra. En dag frågade jag henne, är det för sent för oss? Hon såg på mig och log. Sedan sa hon lugnt, det är aldrig för sent. Hennes ord stannade länge i mitt hjärta. Jag tänkte ofta på dem. Sakta började jag tro på dem. För första gången på länge kände jag hopp igen. Vi tillbringade mer och mer tid tillsammans. Vi gick ofta i parken och promenerade. Vi pratade om våra drömmar och om framtiden. Ibland satt vi bara tyst bredvid varandra. Och ofta tittade vi tillsammans på solnedgången. I dessa stunder kändes livet plötsligt vackert igen. Jag märkte att något i mig förändrades. Mitt hjärta var inte längre så tungt som förr. Jag började drömma igen och föreställde mig en bättre framtid. Jag förstod sakta att livet alltid kan ge nya chanser om man vågar se dem. Vi pratade ofta om våra drömmar. Vi satt i parken eller gick långsamt under träden. Ibland talade vi länge om våra liv och våra önskningar. Med henne kändes allt plötsligt lättare. Livet kändes nytt och fullt av möjligheter igen. Jag var inte längre ung, men ännu inte för gammal. Jag tänkte, kanske har jag fortfarande tid. Kanske har jag fortfarande en chans till ett annat liv. För första gången på länge kände jag mig inte längre ensam.
Sakta började jag tro på lycka igen. Jag började också tro på mig själv igen. Förr tänkte jag ofta bara på det förflutna. Jag tänkte på förlorade år och på saker jag inte gjort. Men nu försökte jag tänka annorlunda. Jag slutade ständigt se bakåt. Istället såg jag på idag och började tänka på imorgon. Jag sa allt oftare till mig själv. Jag kan bli lycklig. Jag måste bara börja. Så tog jag små steg. Jag började göra nya planer för mitt liv. Jag skrev ner mina tankar och funderade på vad jag verkligen vill. Jag sparade lite pengar och tänkte på min framtid. Och för första gången på många år kände jag hopp igen. Mitt liv började sakta förändras. På morgnarna vaknade jag ofta med ett leende. Jag gick till jobbet med ny energi. Mina dagar var fortfarande lika som förr, men de kändes annorlunda. I mitt hjärta fanns något nytt. Jag hade någon att prata med. Någon som lyssnade på mig och brydde sig om mitt liv. Jag var inte längre ensam. Jag hade åter ett skäl att försöka igen. Det kändes som om jag fått en andra chans i livet. Vi tillbringade allt mer tid tillsammans. Ofta promenerade vi i parken. Ibland satt vi bara på en bänk och pratade länge. Vi såg på människor i parken eller lyssnade på fåglarna. Och ibland tittade vi tillsammans på solnedgången. Vi pratade om våra drömmar och om framtiden. Hon berättade också om sitt förflutna. Även hon hade väntat länge på kärlek. Även hon hade ibland trott att det kanske redan var för sent. Men hon hade aldrig gett upp. Hon trodde fortfarande på lycka. Hon trodde att livet kan förändras. Och hon trodde på en god framtid. Hennes hopp gav även mig styrka. En kväll satt vi tillsammans vid ån. Himlen var orange och rosa och solen gick långsamt ner. Luften var sval och stilla. Vattnet rörde sig sakta och speglade himlens ljus. Allt kändes fridfullt och tyst. I det ögonblicket tänkte jag att ett nytt kapitel kanske verkligen börjar i mitt liv. Kanske hade mitt liv precis börjat förändras. Hon såg på mig och frågade, "Vad vill du i livet?" Jag var tyst en stund. Ingen hade ställt den frågan till mig på många år. Lång tid hade jag inte tänkt på vad jag verkligen ville. Jag hade bara jobbat, väntat och sett tiden gå. Dag efter dag passerade och jag levde bara vidare. Varje dag var nästan samma som dagen före. På morgonen gick jag till jobbet. På kvällen kom jag hem igen. Ibland undrade jag om det verkligen var allt livet hade för mig. Men nu måste jag svara. Jag måste vara ärlig mot mig själv. Jag drog ett djupt andetag och tittade på vattnet i ån. Vattnet rörde sig långsamt och stilla. Små vågor speglade ljuset från den nedgående solen. Sedan sa jag långsamt, "Jag vill ha ett hem. Jag vill ha en familj. Jag vill ha kärlek. Jag vill ha ett liv som gör mig riktigt lycklig." Hon såg på mig och log lugnt. Sedan frågade hon, "Varför börjar du inte nu?" Hennes ord var enkla, men de kändes väldigt stora. De fick mig att tänka. I mitt hjärta kände jag något jag inte känt på länge. Hopp. Det var en varm känsla som långsamt växte i mig. Den natten låg jag vaken länge och tänkte på hennes ord. "Varför börjar du inte nu?" hade hon sagt. Jag hade inget bra svar. I så många år hade jag bara väntat. Jag hade alltid tänkt att jag behövde mer tid, mer pengar eller mer tur. Jag tänkte att rätt ögonblick någon gång skulle komma av sig själv. Men kanske behövde jag inte alls dessa saker. Kanske måste jag bara börja. Kanske kommer lyckan inte av sig själv. Kanske kommer den först när man försöker. Kanske måste man ta det första steget själv. Nästa dag tog jag ett beslut. Jag ville inte vänta längre. Jag ville ta små steg och ändra mitt liv. Jag ville fatta nya beslut och prova något nytt. Även om jag var rädd ville jag göra det. Jag ville inte längre låta tiden styra mitt liv. Jag ville inte heller leva kvar i det förflutna.
Jag var redo att börja om. Jag var redo att tro på min framtid igen. Nästa morgon kände jag mig annorlunda. Jag vaknade tidigt och steg upp direkt. Jag gick till fönstret och tittade ut. Himlen var ljus och luften var frisk. Staden var ännu tyst och gatorna nästan tomma. En ny dag hade just börjat. Allt kändes nytt, som om ett nytt kapitel i mitt liv började. I det ögonblicket visste jag att jag skulle ändra något. Inte någon gång, utan nu. Jag kände något nytt i mig. Motivation. Det var en känsla av kraft och mod. Jag var redo att ta det första steget. Jag visste inte exakt vad framtiden skulle ge, men jag visste att jag inte kunde stanna som förr. Jag måste gå framåt. Jag måste åtminstone försöka. Mitt liv var inte slut än. Det fanns fortfarande tid att ändra något. Den dagen gick jag till jobbet med ny energi. Jag kände mig lättare än vanligt. Jag log mer och pratade mer med människorna runt mig. Några kollegor märkte förändringen. Du ser lycklig ut idag, sade en kollega till mig. Jag nickade och låg. Jag känner mig också annorlunda, svarade jag. Och det var sant. Mitt liv hade inte förändrats än, men mitt hjärta hade förändrats. Jag började se världen med andra ögon. Små saker märkte jag plötsligt igen. Solen på morgonen, den friska luften på väg till jobbet eller ett vänligt ord från en kollega. Jag började tro att goda saker också kunde hända mig. Efter jobbet mötte jag henne som alltid i parken. Vi satte oss på en bänk under ett stort träd. Solen var varm och vinden var mjuk och lugn. Bladen rörde sig lätt i vinden. Jag såg på henne och sade: Jag har tagit ett beslut. Hon vände sig mot mig och log. Berätta, sade hon. Jag tog ett djupt andetag och sade: Jag ska inte vänta längre. Jag börjar nu. Jag vill bygga det liv jag önskar mig. Hon såg mig i ögonen. Jag är glad för din skull, sade hon. Vilket är ditt första steg? Hennes fråga fick mig att tänka. Vad var verkligen mitt första steg? Jag hade väntat så länge att jag inte visste var jag skulle börja. Kanske kan jag söka ett bättre jobb, sade jag. Kanske kan jag spara pengar till ett eget hem. Hon nickade långsamt. Det är bra idéer, sade hon. Men det viktigaste steget är att tro. Du måste tro att du förtjänar lycka. Du måste tro att det ännu inte är för sent. Hennes ord stannade länge i mitt huvud. Den natten satt jag i mitt lilla rum och tänkte. Jag såg mig omkring och funderade över mitt liv. I många år hade jag trott att min chans redan var förbi. Men nu såg jag mitt liv annorlunda. Jag var inte för gammal. Det var inte för sent. Jag hade fortfarande drömmar. Och jag hade fortfarande tid. Jag behövde bara börja steg för steg. Jag behövde bara börja enkelt. Jag visste att stora förändringar tar tid. Men varje litet steg kan starta något nytt. Nästa dag började jag med små förändringar. Jag steg upp tidigare och började dagen med ny hopp och ny energi. Jag gjorde en plan för dagen och lovade mig själv att inte ge upp igen. Jag gjorde en lista över mina mål. Jag skrev noga ner vad jag ville nå i livet. Samtidigt tänkte jag länge på mina önskningar och min framtid. Sedan började jag söka efter nya jobb. Varje dag läste jag annonser och funderade på vilket jobb som passade mig. Varje vecka lade jag också undan lite pengar. Det var inte mycket, men det var en början. Jag sa det ofta till mig att även små steg är viktiga. Varje steg gjorde mig lite starkare. Med varje steg trodde jag mer på mig själv. Jag gick sakta framåt och gav inte upp mitt mål. För första gången på många år gladdes jag åt framtiden igen. Dag efter dag gick och jag fortsatte. Varje morgon steg jag upp tidigt
och började dagen med en liten plan. Jag tänkte på vad jag kunde göra den dagen för att komma närmare mitt mål. Jag arbetade hårt och försökte alltid göra mitt bästa. Samtidigt sparade jag pengar och sökte bättre möjligheter för mitt liv. Utifrån såg mitt liv fortfarande nästan likadant ut. Jag gick till jobbet på morgonen och kom hem på kvällen. Men inuti kändes allt annorlunda. Jag kände mig starkare och full av hopp. För första gången på många år trodde jag verkligen att min framtid kan ändras. Varje kväll mötte jag henne i parken. Där var det lugnt och fridfullt. Vi promenerade långsamt under träden och pratade om våra drömmar och våra planer. Ibland skrattade vi länge åt små saker. Nära henne kände jag mig lugn och lycklig. Hon trodde på mig och gav mig mod. När jag var trött eller osäker påminde hon mig varför jag hade börjat. Ge inte upp, sade hon ofta. Goda saker tar tid. Hennes ord gav mig ny energi och nytt hopp. En kväll satt vi åter på en bänk vid ån. Vattnet rörde sig långsamt och luften var sval och skön. Himlen blev sakta mörkare och de första stadsljusen tändes. Hon såg på mig och frågade: Vad är din största dröm? Jag tänkte en stund. Sedan sade jag: Jag vill ha ett hem. En plats som är min egen. En plats där jag känner mig trygg och kan vila. Hon log och nickade. Arbeta då för det, sade hon lugnt. Steg för steg kommer du nå det. Hennes ord stannade länge i mitt hjärta. Den natten gjorde jag en ny plan. Jag ville spara ännu mer pengar och hitta ett bättre jobb. Jag ville inte längre slösa bort min tid. Jag ville inte bara vänta på tur. Jag ville bygga min egen framtid. Jag visste att jag inte behövde nå allt direkt. Det räckte att ta ett litet steg varje dag. Nästa vecka sökte jag ett nytt jobb. Tjänsten var bättre och lönen var också högre. Jag var nervös, men jag försökte ändå. Om och om igen sade jag till mig: Jag klarar det. Jag övade noga inför intervjun och tänkte hur jag bäst kunde visa mina styrkor. Jag tog på mig mina finaste kläder. Jag ville göra ett gott intryck. När dagen för intervjun kom gick jag modigt in i byggnaden. Mitt hjärta slog snabbt, men jag försökte vara lugn. Jag andades djupt och sa om och om igen att jag klarar det. Intervjun var inte lätt, men jag gav mitt bästa. Jag svarade på varje fråga så bra jag kunde. Jag berättade om mitt arbete och mina erfarenheter. Jag visade vad jag hade lärt mig och vad jag kan bra. Ibland tänkte jag kort före svaret, men jag förblev lugn. När jag lämnade byggnaden kände jag mig stolt. Även om jag inte skulle få jobbet hade jag åtminstone försökt. Jag hade tagit ett viktigt steg framåt. Och det var mycket viktigt för mig. Några dagar senare ringde min telefon. Det var företaget. Mitt hjärta slog snabbt när jag svarade. Vi vill erbjuda dig tjänsten, sade en röst i telefonen. I ett ögonblick kunde jag inte säga något. Jag kunde knappt tro det. Jag hade klarat det. Jag hade verkligen ändrat något i mitt liv. Jag tackade och tog genast erbjudandet. När jag berättade nyheten för henne kramade hon mig. Jag visste att du kunde klara det, sade hon med ett leende. Den natten låg jag länge i sängen och tänkte på allt. Jag hade ett nytt jobb. Jag hade en ny start. Min väg var ännu inte slut, men jag stod inte längre still. Jag gick framåt. Jag började bygga min framtid. Och för första gången på många år kände jag mig verkligen levande. Nästa morgon gick jag tidigt till arbetet. Min första dag på det nya jobbet var spännande, men också lite skrämmande. Allt var annorlunda än förr. Kontoret var större, jobbet var tyngre och människorna där hade stor erfarenhet. I början kände jag mig osäker. Jag tänkte kort att jag kanske inte hörde dit. Men då mindes jag varför jag var där.
Jag hade arbetat hårt för det. Jag hade tagit detta steg själv. Nu fick jag inte ge upp. Jag måste gå vidare. Den första veckan var svår. Jag gjorde några misstag och måste lära mig mycket. Ibland kände jag mig långsam och osäker. Ofta stannade jag längre på kontoret för att lära mer och bli bättre. Vissa dagar var jag mycket trött. Ibland tänkte jag till och med på att ge upp. Men varje kväll mötte jag henne i parken. Vi satte oss på vår bänk och pratade tillsammans. Hon lyssnade lugnt när jag berättade om mina bekymmer. Hon sade att jag måste ha tålamod. Varje ny början är svår, sade hon. Men se hur långt du redan har kommit. Hennes ord gav mig kraft och mod. Sakta blev jag bättre. Varje dag lärde jag mig något nytt och började arbeta säkrare och snabbare. Varje vecka kände jag mig tryggare i jobbet och började tro på en framtid där. Jag gjorde allt färre misstag på jobbet. Med tiden förstod jag mina uppgifter bättre. Min chef märkte hur hårt jag arbetade. En dag kallade han in mig på sitt kontor. Du gör ditt arbete mycket bra, sade han. Om du fortsätter så här har du en bra framtid här. Hans ord gjorde mig mycket stolt. För första gången kände jag att jag hörde hemma. Jag arbetade inte längre bara för pengar. Jag utvecklades och lärde mig något nytt varje dag. Med mitt nya jobb kunde jag också spara mer pengar. Jag gjorde en plan för mitt liv. Min största dröm var ett eget hem. Jag tänkte länge på hur jag kunde nå målet. Jag tittade på olika lägenheter och hus. Jag jämförde priser och funderade mycket. I början kändes allt nästan omöjligt. Husen var väldigt dyra och jag hade ännu inte tillräckligt med pengar. Ibland kände jag mig osäker. Men då mindes jag hennes ord. Steg för steg klarar du det. Så sparade jag lite pengar varje månad. Jag såg till att inte spendera för mycket. Jag köpte bara saker som verkligen var viktiga. Jag höll mig fokuserad och gav inte upp mitt mål. En kväll i parken frågade hon mig: Vad är ditt nästa mål? Jag tänkte en stund. Jag vill köpa ett hus, sade jag. Hon log vänligt. Det är en stor dröm, sade hon, men jag vet att du klarar det. Hennes tillit gav mig ännu mer mod. Jag kände att jag inte längre var samma person som förr. Jag var inte längre mannen som bara såg tiden gå. Jag var en man med planer. En man som gör något för sitt liv. Månaderna gick och jag fortsatte. Mina besparingar växte långsamt och mitt självförtroende ökade. Jag blev även bättre på jobbet. Min chef gav mig mer ansvar och anförtrodde mig viktiga uppgifter. Jag kände mig nyttig och viktig. För första gången kände jag att jag byggde något verkligt. En dag hände något oväntat. Min chef kallade mig åter till sitt kontor. Vi har en ny tjänst, sade han. Det är en befordran, mer ansvar och mer lön. Jag tror att du är redo. Mitt hjärta slog snabbt. En befordran? Jag hade inte arbetat där länge, men jag hade jobbat hårt och gett mitt bästa. Jag tog erbjudandet med ett stort leende. På kvällen berättade jag nyheten för henne. Hon blev mycket glad för min skull. Ser du, sade hon, det är aldrig för sent. Ditt liv ändras för att du valt det. Jag nickade och log. Hon hade rätt. I många år hade jag trott att livet bara gått förbi mig. Men nu visste jag bättre. Det är aldrig för sent att börja om. Det är aldrig för sent att följa sina drömmar. Den natten satt jag länge i mitt rum och såg på mina sparade pengar. Jag var närmare mitt mål än någonsin. Drömmen om ett eget hem var inte längre bara en dröm. Den blev sakta verklighet. För första gången trodde jag att allt är möjligt om man går steg för steg. Månaderna gick och mitt liv ändrades vidare. Min nya tjänst var en utmaning, men jag var redo. Varje dag lärde jag mig något nytt. Jag tog beslut och arbetade med viktiga människor.
Jag kände att jag äntligen hade kontroll över mitt liv. Min lön var bättre, mitt självförtroende starkare och mina drömmar närmare än någonsin. En kväll satt vi åter i parken, som alltid. Solen gick långsamt ned och himlen var full av varma färger. Luften var lugn och behaglig. I det ögonblicket kände jag mig nöjd och tacksam för allt som hade förändrats i mitt liv. Tittar du ibland tillbaka på ditt liv? Frågade jag henne. Hon log stilla och sade, ibland, men jag försöker se mer framåt. Jag nickade långsamt. I många år hade jag bara sett bakåt. Jag tänkte ofta på förlorad tid och chanser jag inte tagit. Men nu var det annorlunda. Nu såg jag framåt. Min framtid var inte längre bara en dröm. Jag började bygga den steg för steg. Efter många månaders sparande hade jag äntligen nog pengar för att söka ett hem. Det kändes nästan overkligt. Jag hade drömt om det i många år, men innerst inne trodde jag aldrig att det skulle hända. Jag tittade på många hus. Vissa var för små, vissa för dyra och andra kändes bara inte rätt. Men jag gav inte upp. Jag sökte vidare, för jag visste att mitt hem väntade någonstans. En dag hittade jag det. Ett litet hus med en trädgård. Det var inte stort, men det var precis rätt för mig. Det var en plats jag kunde kalla mitt eget hem. Jag stod framför huset och föreställde mig min framtid där. Jag såg mig sitta på verandan på morgonen och dricka kaffe. Jag såg mig plantera blommor i trädgården. Jag föreställde mig lugna kvällar och ett fridfullt liv. I det ögonblicket visste jag att jag hade funnit platsen. Jag andades djupt in och tog mitt beslut. Jag köpte huset. När jag höll nyckeln i handen kände jag något nytt. Stolthet, tillfredsställelse och djup framgångskänsla. Detta hus var mitt hem. Jag hade arbetat för det. Jag hade väntat länge och nu var det äntligen verklighet. Samma kväll bjöd jag in henne för att se huset. Hon gick långsamt genom rummen och såg på allt och hon log hela tiden. Det är perfekt, sade hon. Du har klarat det. Jag såg mig omkring och nickade. Ja, viskade jag. Jag har klarat det. Men i mitt hjärta visste jag att jag inte hade klarat det ensam. Hon hade alltid stått vid min sida. Hon trodde på mig när jag tvivlade och sa alltid att det aldrig är för sent. När vi stod i vardagsrummet såg jag på henne och förstod något viktigt. Min resa handlade inte bara om ett hus eller ett jobb. Det handlade om något större. Det handlade om kärlek. Det handlade om att hitta någon som tror på mig och gör livet vackrare vid min sida. Jag andades djupt in och sade, jag vill fråga dig något. Hon såg nyfiket på mig. Vill du dela det här hemmet med mig? Hennes ögon blev stora av förvåning. Ett ögonblick sade hon ingenting. Sedan log hon ljusare än någonsin och sade tyst. Ja, det vill jag. I den stunden visste jag att min resa hade nått sitt mål. Jag hade inte bara funnit ett hem. Jag hade funnit lycka. Jag hade funnit kärlek. Och jag hade funnit en ny början. Förr trodde jag att livet hade gått förbi mig. Jag trodde att min chans till lycka var borta. Men jag hade haft fel. Det är aldrig för sent. Inte för ett nytt jobb. Inte för ett nytt hem. Och inte för kärleken. Det är aldrig för sent att börja om. Följa en dröm. Och bli lycklig.